Allihopa välkomna till lunchklubben den 16 augusti. Ja, idag ska vi prata om vad politiker gör när de är i aktiv tjänst eller ja, har en position. Mycket arbete lägger de inte ner alls. Och det, vi ska visa en bild här alldeles strax. Hur det ser ut i plenisalen i Sverige, det är oftast väldigt glesbefolkat. Ja. Man är inte på jobbet helt enkelt, utan man tycker att man kan göra precis vad man vill. Men det som genomsyrar politiken i västvärlden, Sverige är ett bra exempel, det är ju att man saboterar för sitt eget folk ganska rejält med vansinniga idéer och vansinniga beslut. Och sen när man är klar med det, då blir man uppringd av sina sponsorer, globalisterna på olika håll, och förflyttas till fantastiskt lönsamma positioner inom olika, framförallt inom bank, finans, Wallenberg, Europeiska investeringsbanken, Exportkreditnämnden, FN-positioner som till exempel Löfven och så vidare. Och det här är inget trevligt för vanliga medborgare som ju då lider av alla de här ondskefulla regler och beslut som politiker under sin aktiva karriär ser till att genomföra. Vad säger du, Öystein? Ja, men det är som du har sagt själv här nu då, och det är möjligt att de är frånvarande i plenisalen, va? Det är jävligt dåligt. Det är framförallt ett dåligt signalvärde mot folket, att man skiter i det där. Nej, det är bara omröstningar och det och så vidare. Så vidare. Jag vet inte hur de resonerar, va? Men det är en skam egentligen, rätt upp och ner. Sen att de då jobbar inte. Ja, det är möjligt att, jag ska inte säga att de inte jobbar, men de jobbar med fel saker. De jobbar med många av de här att destruera Sverige och springa då globalisternas ärenden, va? Deras sponsorer, om man säger så. Det är jag helt övertygad om, va? Och jag är inte ensam om den övertygelsen. Så att, och då blir de riktigt bra belönade, kan man väl säga då. Antingen är det pengar då, eller också är det framtida positioner som du just nämnde. Och det här är ett stort bedrägeri mot den egna nationen och det egna folket, inte minst, va? Som hackar sig fram liksom till nöds, många av dem, va? Med knappt mat för dagen till och med. En del får panta burkar också och så vidare för att få det att gå runt. Men själva då så hovar de hem storkovan när de är klar med sitt bedrägeri. Va? Det finns flera sådana då, Anders Sundström som nämnde, Göran Persson, Anders Borg, Annie Lööf inte minst, va? Som tycker liksom att, tittar du ser ut nu med all massinvandring, va? Hon tyckte vi kunde ta hit ungefär 20, drygt 20, mellan 20 och 30 miljoner till invandrare. Jag menar, vacke! Vem är det som avlönar henne då? Det vet vi ju inte, va? Men jag har ju mina misstänkare om vem som se till då att hon då blir rikligt belönad för att de har destruerat, för det är de tjänar pengar på den här förstörelsen, nämligen det är globalisterna och deras företag. Ja, det är den som toppar listorna, det är ju två framförallt. Göran Persson är den ene med enormt, han har styrelseuppdrag hitan och ditan med jättestora löner, inte minst Swedbank, men även svenska statliga bolag som LKAB och så vidare. Fredrik Reinfeldt är den andra som omsätter 40, 50, 60 miljoner och dessutom blir ordförande i en prestigefylld position som ordförande i Svenska fotbollsförbundet. Där han har gjort sig kraftigt impopulär, exempelvis. Va? Han är visserligen en fotbollsintresserad herre, men han har ju absolut ingen karriär som meriterar honom till ordförande i ett idrottsförbund. En av Sveriges största då, fotbollsförbundet. Och, men det typiska är ju, det här förekommer ju inte bara i Sverige som vi var inne på. Nej. Jag kan ta ett exempel, det är ju då den tillträdande NATO-chefen Mark Rutte. Han blir generalsekreterare efter Stoltenberg då, i NATO. Och han är känd för att driva på en radikal miljöpolitik i sitt hemland, Nederländerna. Som knäckte de nederländska bönderna och som då var upphov till de här extremt stora bondeprotesterna som vi har sett.
Men det hindrar inte honom från att glida vidare till ett annat toppjobb. Det är så globalisterna belönar varandra. Ja, och det visar ju att det är två olika världar, minst två olika världar, va, som är parallellsamhällen kan man kalla det för. Det är vanligt folk och sen har du den här som är de här som ligger i toppen då, va, som i maktpyramiden får man säga. De är ingen elit min, de är förrädare och parasiter i min värld. Men de har en helt egen värld som där de inte behöver bry sig om vad folket tycker. Och de är med på det, representativ demokrati. Och ja, det är därför jag sitter här, va. Visst, men många är ju tjänstemän också, va, som exempelvis Ursula von der Leyen är ett annat skräckexempel. Då klättrar vi upp till EU. Och jag menar, så här ser det ut. De behöver inte, de vet att de behöver inte bry sig om folket. Och det kan vara hur mycket demonstrationer som helst. Då skickar de bara polis och militär på det som också är avlönat av folket. Det är sånt genomruttet system rätt upp och ner, va. Har ingenting med folkets väl och ve att göra alls. Det system som, så som det är uppbyggt nu. Utan det är globalisterna. Och i Sverige stavas de Wallenberg, hävdar jag. Definitivt, va? Lite en del andra också, va. Bonnier bland annat och så vidare och så vidare. De har en ganska gemensam agenda, va. Och det ser till liksom att tjäna så mycket pengar som möjligt, få så stort inflytande som möjligt, köpa politikerna på olika sätt, och med löften eller pengar eller både och. Och sen då hålla folket nedtryckt, va, som en betande fårskock helt enkelt. Det är deras självutnämnda alltså, sätt att driva sin roll och sin position på. Sin framtid. Och det är förfärligt för vanligt folk. Det är dags att vakna nu, har vi sagt länge, men det här gäller inte bara som du säger i Sverige, utan det är, titta på USA nu också, va. Vilken fars det är med det här presidentvalet och allting. Det är mordförsök och det ena med det tredje. Ja, titta på gatorna på många ställen i USA också hur det ser ut där, va. De Det är skiter i, katastrof, de skor verkligen. sig själv, men de skiter i folket och då blir det pannkaka utav servicen. De borde ägna åt folket, va. Sjukvård, skola, kommunikationer, elförsörjning och så vidare. Helt rätt. Man kan ju även ta ett exempel på, jag vet inte om jag nämnde Stefan Löfven, men det är alltså en kille som är en misslyckad svetsarlärling i början av sin karriär, och istället för att då, han klarar ju inte att bli svetsare ens, så går han in i fackförbund och så småningom klättrar upp på karriärstegen inom sosseriet. Och han sitter ju nu, därför att han har varit en lydig lakej, jag kan inte säga Ja, något annat. exakt. Han sitter ju nu med internationella topposter, både inom bankvärlden och inom Förenta Nationerna. Men det här måste ju folk se, att det är så här vi blir lurade. Nej, de får inte se det om de inte letar. Precis, ja, helt rätt, va. De får inte se det eftersom globalisterna, dit hör ju också mainstream media. Och SVT styrs ju av just de här köpta politikerna kan man väl kalla dem för. Så att Bonnier, de är inte intresserade av att visa den här bistra verkligheten som vanligt folk borde få se, utan då får man titta på kanaler så som Lunchklubben exempelvis, eller läsa fria media som Frihetsnytt, you name it. Det finns många på nätet, va? Samnytt och Fria Tider och Nya Tider och ena med tredje. Nej, men ska inte glömma Newsvoice heller som. Nej, inte minst Newsport, mycket bra nättidning. Jajamän. Ja, nej, det är så uppenbart för mig att det är så här det funkar, va? Och det innebär ju att vi har ett systemfel i den västerländska demokratitanken. Det är ett tankefel. Systemet har liksom evolverat, utvecklats till makthavarnas paradis och folkets elände. Och helt i onödan. Helt i onödan. Skulle Får jag bara. man ha skött Sverige på ett någorlunda vettigt sätt, så skulle svenskarna ha det betydligt bättre än vad vi har idag. Även om det inte är någon jättekatastrof för den arbetande svensken som har ett hyfsat jobb. Men det hade kunnat vara så mycket bättre. Så mycket bättre. Får jag göra en komplettering bara? Som Absolut. du sa, va, att det är ett systemfel, va? Det har vi pratat om många gånger, va? Det håller jag fullständigt med om. Det är ett systemfel. Men grejen är ju den att jag skulle vilja skilja då på vanligt folk och på parasiterna i toppen, alltså både politiker och företagsledare då, va?
Alltså globalisterna kan vi säga med ett gemensamt namn. Yes. För dem så är det inte ett systemfel. För dem är ett perfekt system. De har lyckats lura folket och tro att de har en demokrati och att allting är nödvändigt att det sker, för det är inom ramen för en så kallad representativ demokrati. De tycker att systemet är rätt. De som inte har anledning att tycka att det är rätt, det är de vanliga människorna. Vanliga skattebetalare, hedligt arbetande folk. För dem är det ett gravt systemfel. Och det finns egentligen, som jag ser det, bara ett eller kanske finns flera sätt i och för sig. Men man ska ta någorlunda fredligt sätt i alla fall. Det är liksom att rösta inte på dem som sitter idag i riksdagen. För de är förrädare i princip allihopa, utom Elsa Widding och kanske en till. Så är det, va? Genom att tiga, då håller man med. Och de som frånvarar vid röstningarna, ta exempelvis DC-avtalet, för att ta ett exempel, va? En del röstar nej, få, men många var frånvarande och de flesta röstar ja. Och då är man en landsförrädare alltså, helt enkelt. Mm. Och för dem är systemet perfekt, för det funkar i Sverige. Det funkar att vara landsförrädare. Mm. Det är uppenbart så. Ja, det är den vägen de har stakat ut. De går vidare, de får nya positioner, precis som du sa, va? Den här holländska, fan hette han nu då? Mark Rutte. Mark Rutte, va? Han har ju ruttnat, han har förstört hela sitt land. Ändå blir han NATO-chef. Det är för att de vill ha såna här människor, psykopater, i toppen. För de kan gå över sin mors döda kropp för att nå sina syften. Ja, men sen inför varje riksdagsval i olika länder, ja, då har vi de här meddelakejerna, SVT och TV4. Direkt sänd debatt. Och det är ju ingenting annat än ett jätteteaterskådespel. Ja. Det är politiskt teater. Man låtsas att man har lösningar på problem. Man käbblar framförallt mest med varandra. Ja. Och så vidare. Sen när valet är klart. Jaha. Ja, men då, du, vi gör så här, va? Vi kommer överens här bakom ryggen nu. Precis. Vi måste förhandla. Man kan inte få igenom allting själv när det är olika partier. Och då blir det en förhandling. Och vem kontrollerar den förhandlingen? Ja, i alla fall inte svenska folk. De har inte en chans. För det mesta sker bakom lyckta dörrar. Ta alla utskotten och de arbetena. Definitivt bakom lyckta dörrar. De har inte ens protokoll. De har beslutsprotokoll. De har inget diskussionsprotokoll. Ni vet inte varför någon tyckte sig eller så. Hela systemet är riggat för att lura folk. Och det jävla är att de som lurar oss, medierna, de är också... Och i stor grad finansierad av oss, va? SVT och så vidare, va? Men även tidningarna genom pressstödet, va? Så går via skatten. Så det är ju ganska olika satirbilder på det här, där man ser ett antal krösusar sitta runt ett monopolspel som hålls upp av mänsklighetens krökta ryggar stående på knä. Och då säger jag om det sättet att avbryta det här politiska teatern och monopolspelet är att folk ställer sig upp, för då rasar spelplanen. Ja, det är symboliskt. Ja, det är en bra metafor. Okej, okay. Jag har jättebegränsat med tid, så att vi får avsluta det här för dagen. Jag är jätteglad för att så många har hittat till våra Rumble-kanaler nu. Där går det jätteframåt och vi fortsätter... Det var någon elak kommentar som sa att ni har ju sagt att ni ska sluta sända på YouTube. Nej, det har vi aldrig sagt, men vi vill successivt locka över så många tittare som möjligt till Rumble. För vi råkar ut för, jag i senaste fallet råkar ut för censur och avmonetisering och andra saker på YouTube. Och du är ju sedan länge bortplockad från YouTube. Så det är en tidsfråga innan vi kommer bara att finnas på Rumble. Men så länge de inte stänger min YouTube-kanal så sänder vi på båda. Eller spelar in på båda, både Rumble. Okej, jag bara nämna väldigt kort, jag vet inte om det tar tid. Jag har ju haft problem med uppladdning. Ibland kan det bli fördröjning på timmar egentligen, va? På Rumble. Men jag är övertygad om att det beror inte på Rumble. Utan det beror på, det är de här noderna som finns i världen, där som Ericsson kontrollerar de flesta faktiskt, va? Datanoderna. Alltså med andra, jag har fibernätverk, jag har kört sådana här testprogram, va? Så jag har både ut och in ungefär 400 megabit per sekund. Men när jag laddar upp på den sista, det började faktiskt igår, när jag laddar upp då på Rumble, då rasar det, om jag inte har VPN-tunneln, då kan de alltså se mig. Då rasar det ner till ungefär 250 kilobyte, alltså inte ens en megabit per sekund. Och då tar det evigheter om det är en lite längre video, va?
så att säga, och jag har pratat med ett nätbolag här då som är uppköpt av ett globalistiskt engelskt företag, tänkte att de har ett öga på mig, de ser mig va. Men om jag sätter på mig en VPN-tunnel, då går det upp lite mer, det går upp till 2-3 megabit per sekund. Det är lustigt, det kan vara så. De ser min nätadress och då stryper de. Men han förklarar för mig, när jag var på Bornfiber som jag har in, det företaget, att vi har kontroll över från din dörr till våran nod, alltså där deras server står. Sen tar någon annan över till nästa server och sen så vidare. Rumble ligger ju i USA va. Det kanske är 2-3 servrar någonstans där som påverkar det va. Så att det här är ju en förföljelse kan man säga va, och det visar ju hur jävla ondsinta de är. Mm. Ja, det fria ordet har vi pratat om tidigare, det är under attack. Så enkelt är det. Men vi ger oss ju inte i första taget. Det finns, finns det en vilja så finns det en väg. Ja. Oftast. Okej, tack Östen, tack publiken. Tack. Så ber vi få säga på återseende då. Ha det jättebra allihopa. Det är fredag idag faktiskt. Så att, ja, just. Trevlig helg. Ja, tack och hej då. Ja, ha det bra.